Vi har ju hållit på här ett tag nu. Och när jag åker iväg på de här träffarna, då säger mina jobbarkompisar, vad håller ni egentligen på med i det där projektet? Det verkar kul, sådär. Men vad gör ni för det? Och så börjar jag förklara vad vi gör. Och så märker jag att det blir ganska flummigt. Det är inte jättelätt att förklara vad det är vi håller på med. Sådär. På ett plan är det ganska enkelt att berätta vad vi håller på med. Vi tittar på grejer och så säger vi om vi tycker att de är bra eller om de är dåliga. Och sådär. Eller så pratar vi om hur ska vi kunna påverka saker. Men i det här projektet siktar jag efter att göra väldigt mycket mer än så. Då kanske vi behöver gå tillbaka och bara, vad är det egentligen vi gör i det här? Och vad är det så att vi har hittat någon typ av modell eller att vi har någon idé om hur vi ska lyckas med det här projektet? Så jag tänkte börja med det och sen ska vi ta en liten paus och sen ska vi prova ett nytt sätt att liksom jobba med sådana här frågor. Och det är någonting som man gör ganska mycket när man jobbar med tillgänglighet. Därför man använder det som heter checklistor och kontrollpunkter. Någon har tänkt ut i förväg att så här, om det är så här, då är det ganska bra. Men om det inte är så här, så är det inget bra. Om det inte finns en så kallad RVC, då kan den som har rullstol få svårt att gå på toaletten, vilket var det som hände dig alldeles nyss. Och då är det ju rätt så bra att en av de övningar ni ska få göra om en liten stund, det är faktiskt att inventera en sån toalett. Vi ska prova både att kolla hur tillgängligt är det här huset, en liten övning, och sen ska vi göra ungefär samma sak med en webbplats. Så det kommer vi att hålla på med nu på eftermiddagen, och emellan där så ska vi också fika. När jag får frågan på jobbet om en webbplats är tillgänglig, då går jag igenom alla de här grejerna som jag har tejpat upp här. Efter det kan jag säga, ja, den är ganska tillgänglig, eller nej, den är inte så tillgänglig. Det där tar ungefär 40 timmar för en expert att gå igenom och göra en sån rapport. Och så djupt går vi inte in på webbplatser här. Men problemet är ändå att även om vi går igenom alltihopa det där, så finns det väldigt lite saker som avgör om det är bra eller dåligt för den som har olika kognitiva svårigheter. Här finns det mycket som avgör eller som pekar på, är det där bra för den som ser dåligt eller som hör dåligt eller som har olika typer av rörelsesvårigheter och så. Men det finns ganska lite för den typen av svårigheter som vi pratar om här. Så det är ju någonting som vi ska påverka i det här projektet. Så vad är det egentligen vi håller på med i projektet då? Vi satt oss och ritade en bild, jag och Anita häromdagen. Och säger, men vi tror nog att vi håller på med det här. Så vi ritade en massa pilar och streck. Och om man då försöker bena upp, så är vi ett gäng personer. Så här, den där jag klippt ur deltagarförteckningen. Någon tycker någonting, det här tycker jag var lätt. Någon annan tycker det här tycker jag var lätt. Eller det här tyckte jag var svårt. Vi testar grejer och så tycker vi saker. Eller vi liksom försöker berätta vad som är lätt eller svårt. Eller så där. Alla vi här har ju, var och en tycker saker. Och var och en tycker att något kan vara lätt och något kan vara svårt. Vi tycker ju inte lika. Men till slut så kan man säga att när vi har pratat om en grej i gruppen, så kommer vi kanske kunna säga, så här tycker ni att vi ska lösa, att någon ska lösa det. Att vi är olika, men vi har ändå saker som vi tycker, om man tänker på det här så borde det bli bra. Så när till exempel Konsumentverket kommer och frågar, en sak som var svår när de kom och frågade, det var ju att de hade ingenting att visa, utan de ville mer säga hur vi ska göra. Säger de så här. Och då blir det väldigt svårt. Vad ska vi göra? Vad ska vi säga åt dem då? Och om man har färdigt punkter och säger, ja men följ det här, då brukar det bli bra. Då kan man ge det till den som frågar och säga, men det här brukar bli bra. Vi förstår inte riktigt vad ni ska göra för vi ser ingenting än. Men vi vet att om man följer det här så brukar det bli bra. Och då kommer vi att lära oss mer och mer. Vi kommer att se att på vissa punkter skiljer vi oss åt. Vi har olika idéer om vad som är bra och andra är vi ganska överens om vad som är bra. Det är inget konstigt med det. Det är därför det är så många punkter i en sån här. Olika
svårigheter måste hanteras på olika sätt. Så de som har svårt att se, deras liksom behov är tillgodosedda här ute. För här är det massa tekniska krav på hur man ska bygga en webbplats. Och då funkar det med de hjälpmedel som synskadade har. Medan vi pratar mer om hur det ska se ut. Inte så mycket om hur det är byggt. Vi pratar mer om hur det ser ut och hur det fungerar. Då började vi med, och det här har vi liksom hållit på med varje gång. Hur ska vi testa det här? Vi har sett att vi föredrar nog olika sätt att testa. Och vi har testat enkäter, vi har provat med olika symboler och skalor. Det där ska vi prata mer om imorgon, och det var det som Anita var inne på. När man gör den typen av frågor så blir det ibland väldigt svårt att förstå hur man ska svara. Och ju mer man tittar på hur det där är gjort, så är det också ganska ologiskt många gånger. Frågorna är konstiga och sättet att svara är också konstigt. Så det behöver vi titta på mer. Vi behöver fundera på, är det där... Det kanske är några som vill jobba på det sättet och vill svara, men vi måste förbättra hur sådana där enkäter ser ut. Vi har jobbat med att man kanske bara kan berätta. När vi testade att filma, när ni provade SF-bio, då spelade vi ju in när ni provade att hitta föreställningar och så. Och så fick ni berätta. Så vi spelade in rösten. Det är också ett sätt att vara med och påverka. Man berättar vad man tycker händer, eller man påpekar saker som man tycker är konstigt eller sådär. Så det är också ett sätt att testa som vi har provat. Och man kan bara berätta om man vill det. Alltså, prata, det gör vi också. Och vi spelar in och filmar. Och vi spelar in ögonrörelser. Det här är bara olika sätt att få in information som berättar om vad som kan vara svårt eller vad som kan vara lätt. Eller för att hitta saker som går att förbättra. Nu har vi börjat också testa saker på webben. Ni får hem länkar som gör att ni kan klicka på en länk, sitta hemma med den dator ni har hemma och göra saker. Och det är också ett sätt att testa. Och det kan nog bli mer och mer så ju längre vi håller på i det här projektet. Att ni får hem en länk och så där gör man ett test. Och då kanske vi måste förändra hur de där testverktygen, eller det vi då hamnar i, hur de fungerar. För de kanske i sig är svåra att använda. Då kanske vi kan påverka de som bygger testverktyg. Eller så bygger vi ett eget testverktyg som vi har börjat göra en skiss på. Vi kanske inte tror att allt det vi behöver finns inbyggt i de här. Till exempel så är det inget testverktyg som vi har jobbat med än som har inbyggt stöd för talsyntes. Så om jag inte har ett eget hjälpmedel så kan jag inte klicka på läsa upp någonstans i de här verktygen. Det är ju inte så bra. Det borde vi påverka. Men om det inte går så måste vi kanske bygga egna. Man kan bara göra saker. Det kommer ni också få se ett exempel på imorgon. Där Mikael fixar en biljett på centralen. Och en annan biljett vid SL. Och då filmar vi det. Man gör en grej och så ser man hur det går, och så kan man sen fundera på, är det någon skillnad mellan de två? Det är två biljettautomater, men det kan vara väldigt skillnad i om den är enkel eller svår. Checklistor är en grej, det kommer man inte undan när man jobbar med sånt här. Ni kommer att stöta på det lite då och då. Vi provade också att man ritar och skriver på papper. Det var det många som inte tyckte var så bra. Så vi har inte gjort så mycket sånt. Vi gjorde det när ni kollade på Ryanair, om ni kommer ihåg det testet, så gjorde vi på papper. Det är ganska vanligt att om man deltar i olika typer av tester, då gör man saker på papper. Man tittar på webben och gör saker på papper. Och om inte vi tycker att det är en bra metod, så måste vi fundera på hur ska vi då göra. Ska vi titta på en skärm och ha själva materialet på en annan och fylla i svar? Eller hur ska vi lösa det att om man vill både svara och titta på det man ska jobba med samtidigt, så kan ju inte de ligga kanske i samma skärm, utan då får vi hitta olika sätt att lösa det. Så med det här då, så kan vi påverka sådana här regler. Någon bestämmer reglerna. En standard är en regel. Sådär. Och vi vill göra nya regler. Det är en av de grejerna som vi vill göra i det projektet. Vi vill skapa nya regler som andra ska följa. Eller vi kanske vill ändra på de regler som finns. Det kan också vara, den finns men den är inte tillräckligt bra. Vi skulle vilja ändra en regel som finns. Och då finns det svenska regler.
finns svenska regler för hur man borde bygga webbplatser, som webbplatser som byggs i Sverige. Särskilt sådana webbplatser som hör till kommuner och landsting och myndigheter och sånt. De har egentligen ganska hårda regler för vad de borde göra eller vad de ska göra. Men de följer inte alltid dem. Och vi kanske ändå inte tycker att de reglerna är tillräckligt bra. Och så finns det internationella regler. Det finns regler som säger så här ska man bygga webbplatser över hela världen. Då blir de tillgängliga för alla. Och de reglerna räcker inte till heller. De har inte särskilt mycket om kognitiva svårigheter. Man har svårt att, den typen av svårigheter som vi pratar om mycket här, det har man inte tänkt på när man har gjort de reglerna. Man har tänkt på andra svårigheter. Så vi skulle behöva komplettera dem med nya punkter eller ändra punkter som redan finns. Och det ska bli en enklare webb för alla. Det var det vi landade. Vad är det egentligen vi håller på med? Jo, inte bara att det ska bli enklare för oss som är här, utan det ska egentligen bli enklare för alla. Och då skulle man kunna beskriva det som en modell. Ja, men här tycker vi. Här är vi som tycker. Så här. Och då har vi tyckt direkt. Vi har liksom sagt saker till Konsumentverket eller till SF eller till andra. Då påverkar vi egentligen bara dem. Vi ändrar inga regler om vi säger till SF att de borde bygga om sin webbplats. Men de kanske bygger om den och den blir bättre. Men på det sättet så förändrar vi liksom bara en enda webbplats. Och vi kommer ju inte att kunna jobba med alla webbplatser som finns. På det sättet kan vi inte påverka alla webbplatser. Men några stycken kan vi påverka på det sättet. Och det som är kul är att många vill komma hit och höra vad vi tycker. Och en del gör faktiskt också ändringar utifrån vad vi tycker. Det här lilla testet ni gjorde med Stockholms stad och reglerna för skolskjuts, det har precis idag fått en fortsättning. De har skickat över hela sin informationsstruktur till oss och sagt det där var ju inte så bra att det tog så lång tid. Att det tar 3 minuter att hitta en sida, det är ganska lång tid. Men vi har testat andra kommuner och då klarar många det på ungefär 1 minut. Så det tar 3 gånger så lång tid att hitta samma sak på Stockholms webbplats som på en annan kommuns webbplats. Det tyder på att någonting är fel på Stockholms webbplats. Och det har de förstått. Och det räckte med det här ganska lilla testet. Och det kanske är 25-30 personer som totalt sett har gjort det testet. Men det räcker för att de ska inse att de har ett problem. Och nu vill de gå vidare och titta på vad kan vi då förändra? Varför får vi så dåliga resultat när man kan få bättre resultat i en annan kommun? Så där har vi kanske påverkat, i alla fall de som bor i Stockholm kommer kanske så småningom att tycka att det blir en förbättring. Men de här reglerna då måste vi testa saker. Det är det vi gör, vi håller på att testa. Och genom att testa till exempel Konsumentverket eller SF så kommer vi så småningom att kunna föreslå ändringar i reglerna. Det är de blå pilarna här. Då gör vi tester och så föreslår vi någonting. Så här. Nu har vi gjort det här så många gånger så att vi ser att det här behöver ändras. Och om ni har tänkt på hur det har gått till hittills så är det alltid den som kommer hit som bestämmer hur testet ska gå till. Det är jag som bestämmer hur ni ska testa när ni testar funka-grejer. Och det är Konsumentverket som bestämmer hur vi ska testa när vi ska testa deras grejer. Och så vidare. Alla de här som har varit här, de har sagt, gör på det här viset. Och så har de färdiga underlag för hur ni ska testa. Det kanske vi också vill ändra. Vi kanske säger, vi testar gärna det där, men på ett sätt som vi vet är bättre för oss. Så vi vill vara med och påverka också hur man lägger upp testerna. Och då ska den här bilden egentligen symbolisera att det finns väldigt många olika sätt att testa samma sak. Vi får ut samma resultat, men vi kan testa på olika sätt. Och då vill vi egentligen inte att folk kommer hit så småningom med helt färdiga test. Utan vi vill att de kommer hit med ett problem och säger det här vill vi ha er hjälp att lösa. Och sen kan vi sätta upp det och testa det så som det passar oss. Och då blir det olika, för vi är inte lika där. Vi vill testa saker på lite olika sätt. Så småningom ska vi påverka reglerna. Och då behöver inte vi träffa. Det som är skillnaden då när man jobbar på det sättet, det är att vi kan påverka utan att träffa den vi påverkar. För vi kan säga bara, följ de här reglerna så blir det bättre än om ni inte följer de här reglerna.
Och då kan vi påverka många fler än de som vi har tid att träffa. Och då blir det enklare för alla. För så småningom kommer ju det att vara så att webbplatser över hela världen följer saker där vi kan ha påverkat lite grann hur de borde vara byggda. Utan att vi har åkt runt i hela världen och berättat det. Det är det som är en standard på världsnivå. Då försöker den styra hur saker ska vara. Och då ska inte vi behöva åka runt och prata med alla. Så det där, från den där kluddiga bilden, så är den fortfarande lite kluddig. Men det vi egentligen gör är att vi i flera steg försöker åstadkomma en ganska stor sak. Och det är att påverka hur hela webben fungerar. Men om vi med kognitiva svårigheter till exempel ska delta i ett test, då blir ju det datainsamlingen påverkas ju och blir svårare för de som vill ha testet utfört. Om vi kräver 4-5 olika nya sätt, så är det ju mycket svårare att tolka informationen över mer tid. Det blir jobbigare för den som samlar in det här. Och då kan man se att ibland gör folk en sån här enkät för att de egentligen är ganska lata. De är inte jätteintresserade av att få in mycket material, utan de vill egentligen bara få bekräftat det de redan har bestämt eller det de redan tycker. Det här kommer ju funka för den som verkligen vill veta vad de ska göra. Det kommer också påverka hur man ska planera test. Och det tar kanske lite längre tid att sammanställa resultatet. Vad är det egentligen, om vi får en resultat från 4 olika sätt att samla in information, så kan det påverka. Men det kan vi också jobba med. Det kan vi säga till de som forskar på saker och säga att nu måste ni hitta på ett sätt att sammanställa det här så att inte det tar för lång tid. För problemet idag är att vi inte får vara med och testa. När vi undersökte, Statistiska centralbyrån är det en myndighet som heter. De gör också sådana här årliga undersökningar av internet och hur människor som bor i Sverige använder internet. Och där stod det, i en del av den rapporten så stod det, då hade de frågat, tycker du som har en funktionsnedsättning att internet är svårt? Ungefär så var frågan. Och då hade folk svarat, nej, det är inte så svårt. Och då gick vi in i den undersökningen och tittade, och då, de som hade sagt att de hade en funktionsnedsättning, de hade fått välja mellan 13 olika diagnoser i den undersökningen. Och då började vi ställa frågor, men hur många svar har ni fått från de som har då till exempel utvecklingsstörning? Den fanns med, den kunde man sätta där. Ingen person med utvecklingsstörning hade svarat på enkäten. Då kan man ju inte säga något om hur personer som har utvecklingsstörning tycker att internet fungerar. Vi vet ingenting om det. För de finns inte med i den här undersökningen. Och så började vi fråga om andra grupper. Och då fick vi inte ut mer. Då ville de inte vara med och ge oss underlag längre. Så vi vet inte riktigt hur det är för de andra grupperna som är med i det här projektet. Men jag tror att det är noll där också. Går den här bilden att begripa som den är, eller ska vi jobba vidare med den? Den måste vi jobba vidare med, säger Frida. Och det här tror jag är viktigt, därför att det är kanske fler än jag som får frågor. Vad gör ni egentligen i det där begripsamprojektet? Och då kan det vara bra att hålla fram en bild eller någonting och säga, vi gör det här. Så om vi tillsammans kan jobba fram en eller flera bilder som vi skulle kunna använda för att beskriva vad vi gör, så skulle jag ha nytta av det när jag ska förklara det, och kanske ni också, när ni får samma frågor. Så vi skulle kunna ha det här som någonting som vi tillsammans jobbar vidare för att göra begripligt. I min åsikt är det ju så att jag tycker att jag kan förstå strukturen, men det är just symbolerna och bilderna på de olika delarna som jag kan tycka är lite svårare att tolka. Alltså om det man skulle kunna göra, ta till exempel den där det står Konsumentverket och SFB, då kanske man säger privata aktörer. Sedan på den här, så här vill jag testa, då kanske man skriver en där det säger testmetoden. Och så vidare. Men att om man då kan få liksom de här bilddelarna att vara enklare och mer lätt att förstå sig på, då kan man ju också förstå sig på helheten lättare. Så att jag tror att om vi får i ordning på bilderna, då kan vi faktiskt använda den här strukturen antagligen. Det är inte garanterat. Jag kan tycka att den här är lite rörig. Det är lite pilar hit och dit i olika färger.
Sen är det en förklaring uppe i hörnet. Så jag tycker liksom, det är jättesvårt att förstå helheten när den ser så rörig ut. Men jag behöver inte en bild. Jag behöver inte bara en bild som jag förstår. Jag behöver en bild som jag kan förklara för andra. Och det beror på vem det jag ska förklara för. Så ska jag förklara för människor som tänker i mindmap så behöver jag en mindmap-bild. Men ska jag prata för människor som behöver en annan struktur? Så jag behöver liksom inte en bild beroende på hur jag fungerar. Ja. Och då tänker jag så här. Om vi hittar kanske tre bilder den här helgen. Som inte är färdiga eller perfekta men som är tre olika sätt att egentligen förklara samma sak. Då skulle ni ju kunna ägna hela sommaren åt att testa de tre på era kompisar eller släktingar eller sådär. Och så skulle vi i höst när vi ses kunna fånga upp den diskussionen igen och säga det där går faktiskt ganska bra. Det är många som begriper när jag förklarar det så här. Men vi borde ändra det på det här viset. Så då kan det där vara bilder som vi jobbar med ett tag innan de är helt färdiga. Det tänker jag också på. Vi sitter och bastar så pling! Vi får rita om det här. Ja. Ja. Det kanske stugas en så stor bastu. Kanske borde egentligen här längst fram så förbättringar och sen så enklare för alla i slutet. Ja, egen ruta. Men då ska vi göra det. Det är i mål att ha. Målet är ju... Vad sa du? Målet är ju förbättringar. Ska jag vara här? De har ju redan ett frågetecken. Det är lite konstigt. Om du sätter parentes runt det andra frågetecknet så förstår man ju att det är något annat med det. Då kanske det man kan, ja. Då kan vi komma ihåg att det betyder att det ska vara en ikon. Ja, en bild. Nu gör jag så här. Så, och sen gör vi... Det som är mindre kan man se som mindre betydligt i vissa fall. Det finns så. Men där. Fortsätt att tänka bilder. Bilder, ja. Alltså... Men jag gjorde det faktiskt. Gå till den mindmappen du har där så vi kan ha, för du gick inte att uttyda riktigt på de här lapparna. Jag gjorde faktiskt i Häggvik. Vi hade ju skolregler att inte röka, att man inte ska bråka och mobba så här. Då gjorde vi i stora bilder som affischer, att inte mobbas. Då var det tre kompisar som var bilden och liksom musik eller någonting. Men bara texten där. Ja. Så vi får se vilka de huvudorden i alla fall, så vi kan få bilder till dem. Varför det här funkar bara? Jag spelar bara. Det kanske skulle göra som en tecknad serie. Det kanske är enda vettiga. Men gör det då. Jag försöker. Mm. Jag tänker på... Börja. Nej, du kan inte göra en större. Okay. Den är liksom en hel bild. Den är... inlagd som en bild som är skickad från en telefon. Fan, vi ska haft en skrivare så du kan kunna... Så? Kunna få till det med det? Ja, då får det större. Mm. Det ser alla varierna, vad som står i alla fall. Mm. Så vi gör så här då. Annika sa så här, man skulle kunna lägga till bilder. Det här är ett exempel där... Annika har lagt till flera bilder och sedan markerat, för det är det här som vi jobbar med, det här fetare. Sen så ledde den diskussionen vidare till att det ser ut så här. Och då, det gula är fortfarande metoder och testmetoder och vad vi har gjort för någonting. Och det här är alltså det resultatet. Så att, men allt det här är någonting som går runt och påverkar varandra. Och man kan lägga till fler bilder och utveckla det här vidare. Så här kan man också se på arbetet. Och då är det här begripsamgruppen som jobbar med olika metoder. Jag tycker som den här representationen för metoder. Ja. Och gruppen jobbar då med regler. Det är både svenska och utländska. Och det här är direkt påverkan. Det här är då att vi berättar. En del har stora öron och andra har inte så stora öron. Den här bilden tyckte ni var för svart och dyster. Och då så tog vi tag i funka-färgen, eller fungerande mediefärgen. Och försökte använda den och knyta an.
Och så blev vi inspirerade utav Eriks bild, så det här är då alla tester och metoder. Metoder och påverkan med syftet att det ska bli enklare för alla. Och här har då Charles behållit den här idén om att vi är en massa lampor. Här kommer det bli en bild på oss alla, den här gruppbilden som Eva tog igår. Och där ska vi vara figurer på ett sån här rader notpapper.